Nu guys, är det dags för Disgusting Pitcher Challenge, Disgusting Pitcher Challenge Del 8. Nu har min platta med ut, sluta funka. Vi ska titta på det här i en minut. Och vi börjar vid femton då. Och Nu får jag inte titta på... Oh, den är så äcklig. Det är helt sjukt. Wow! Oh, den är så äcklig. Får inte titta bort för länge heller och inte klicka bort. Jag får stänga ner så här men jag måste få en titta på den. Och, och jag känner som jag vill spy när jag ser den här bilden. Det här är det äckligaste jag sett på länge. Det är för äck. Det är inte spia om ni är otroliga det. är ett äckligt jäkla djur. Det är en sån här det jag vet inte vad den heter. Det är förbannat äckligt. Men jag ska vinna här, jag vinner här. Oh. Jag tar det här. Yes, jag ska inte ge upp, jag vinner. Yes. Nu är det inte många sekunder kvar. Nu kör vi. Och jag vann! Woo. Då vann jag den här Disgusting Pitcher Challenge Del 8. Ja, efter jag förlorat två, tre gånger tror jag. Jag vet inte, efter jag förlorat två gånger. Ja men då får jag tacka för er som tittar på denna videon, säger jag gilla och kommentera. Gilla och kommentera, prenumerera, så på din klocka och dela. Så missar ni aldrig nästa video. Ha det bra, vi ses nästa. Hej, hej.